14 människor har dött och 16 har skadats i en bussolycka i Malaysia. Det här rapporterar nyhetsbyrån Bernama. Olyckan den inträffade när bussen körde ner i en ravin tidigt på julafton lokal tid. Den olycksdrabbade bussen var på väg från Johor Bahru till huvudstaden Kuala Lumpur när den klockan 4 på morgonen lokal tid alltså kraschade ner i en ravin. Och när räddningspersonal anlände till platsen så kunde man konstatera att 13 personer hade avlidit i den här kraschen och ytterligare en person avled senare på sjukhus. Dessutom skadades 16 personer. Och bland de döda fanns, förutom malaysiska medborgare, även människor från Singapore och Burma.